sänder från Kalmar, de blå tröjan alltså, Hammarby de vita. Varmt välkomna den eftermiddag på Via Play när elfte omgången. Karlsson som får den för långt ifrån sig, och det är friläge och väntar för Walker. Walker alldeles fri, Walker rakt igenom. Oj, mål! Väldigt ödesdigert när Walker snor den och rundar Tamminen, och sen gör han inget misstag på sitt fjärde denna säsongen. Och Kalmar helt plötsligt i ledningen, så har du inte känt senaste 10. Det var bra gjort av Janogy som skapar sig all den där ytan själv. Här kommer nästa inspel mot Janogy, och då stöds den eget mål. Kvitteringen ett faktum, och Janogy knyter näven när det blir 1-1. Aramot och det är så, Habib följer med Janogy in i boxen och... Ja, det är Janogy. Överallt. Janogy på nytt. Snett bak och skott. Iman! Tillslag. Janogy spelar in den, och det är Nevin som bara placerar in den med sin vänsterfot. Väldigt skickligt gjort. Men det är det här. Vänsterfot ska tala igen. Kommer in där också. Wimba kanske lite störd. Skottläge. Iman! Vilket avslut! Uppnivå. Oavsett här eller damsidan. 100 försök där, så drar de inte den dit många gånger. Nej, alltså det är det jag menar. Det är en otroligt svårt tekniskt nummer. Spelar och fyller på centralt. Vad gör Engman? Hon spelar snett bak. Och Janogy är... Oj. Onside. Och det är 1-4. Det är svårt att se på den här reprisen. Vi har ett gult kort. Det hela handlar ju om Gisadotter. Med Wienberg. Genom hela straffområdet. Janogy sugen på mer möjligen. Hon skjuter i mål. Den här matchen har visat hur viktig hon är för det här Hammarby-laget. Det är svagt försvarsspel, måste jag säga. Jättefint avslut. Tar inte det från Janogy på kaliber. Att få vända upp i boxen. I sidlinjen. Blev verkligen tungan på vågen. Janogy bytte kant i halvlek, och sen har hon gjort det mesta rätt här ute. Två mål, nästan ett tredje. Det blev ett självmål till slut.